Ja, i och med social distansering så tillbringas ju allt mer tid i hemmet. Hos många verkar det börja klia i skrivarfingarna faktiskt. Ja, precis så är det. Det är en dröm som många har, oavsett pandemi eller ej. Därför har vi bjudit in författaren Åsa Hellberg för att tipsa om hur man då går tillväga för att uppfylla denna dröm. God morgon. Välkommen. God morgon. God tack snälla. Morgon, Åsa. Jo, för du är ju nämligen ett bra exempel på hur man går tillväga, hur man kommer igång. För du har skrivit flera böcker själv. Först i juli så släpps din andra bok i trilogin om Flanagans, Kvinnorna på Flanagans, som utspelar sig under 80-talet. Vad är det för liksom dynasti vi får följa här? Vi får följa en kvinna som leder ett storhotell i London. I den första delen så var vi på 60-talet och då utvandrade Linda, 21 år, till London och tog över hotellet efter sin pappa. Hon är från Fjällbacka. Hon är väldigt ovärldsvan. Men får det där i sina händer och ska rodda det i konkurrens med andra familjemedlemmar och sådär. 1980 har vi två nya kvinnor i ledningen. De har i sin tur två döttrar som är 20-årsåldern. Komplicerade familjerelationer. Vi får möta döttrarnas kamp för att frigöra sig från sina mödrar. Det är romantik, det är kärlek, men det är också väldigt mycket drama. Ja, där har vi det. Där har vi det. Och vi kan ju ändå avslöja tredje boken. Då har vi rört oss fram till 2000-talet. Ja, 2000. Så vi går från alltså 60-tal till 80. 80 till 00. Ja. Varför har du valt det här tidsperspektivet? Jag tycker det var kul att få följa hotellet som centrum. Om hotellet var själva hjälten i historien och så fick vi följa allt det som hände runt om. Och det är en upstairs, downstairs story. Vi får följa personal ner i köket upp till ledningsrummet i toppen av hotellet. Och att få följa det under en tidsperiod som utspelar sig egentligen från 49 fram till 2000, 50 år. Det var en kul utmaning, tyckte jag. Det är en tacksam miljö att förlägga en handling i också. Ja. Just, hela personalen dessutom kan du krydda med gäster fram och tillbaka. Och det gör jag ju också. Ja, såklart. Redan där har vi ju fått många tips faktiskt. Ja. Följa en karaktär under lång tid. Ja. Men du håller ju faktiskt författarkurser på distans. Men vet du vad, jag gör det nu för att det har varit... Jag har en så kallad virusskrivskola. För någonting var jag tvungen också att göra hemma när jag hade karantän. Jag är så här disciplinerad författare, så jag jobbar 5 timmar varje förmiddag och sen är jag rätt klar. Och vad skulle jag göra då när jag inte är på möten längre eller umgås med folk eller ute i bokhandeln? Alla bibliotek hörde av sig och sa att det blir ingenting. Och så vill jag också bidra med någonting, med det jag kan, till mina Instagram-följare har det ju handlat om först och främst. Så då tänkte jag säga yes, jag är coach i botten. Så, och jag är inspirerande, får jag höra. Så där. Så tänkte jag, ska väl använda de där två sakerna då? Så att jag har drivit igång en skola, kan man kalla för då. Där jag försöker coacha folk att komma igång i sitt skrivande. Och sen så får de ställa frågor. Och, ja, ni vet. Och hur går det då? Märker du av ett ökat sug, eller? Ja, alltså, ja. Jag har 60 personer som följer mig. Så där, och jag tycker det är rätt så mycket faktiskt. Människor som har lite committat sig till att ja, men jag ska skriva en bok. Och sen så kommer skolan ligga kvar. Så folk kan ju gå lite fram och tillbaka där. Och de har kontakt med mig på Instagram och kan ställa sina frågor. Och så där. Så att, ja, kul! Jag tycker det är jätteroligt själv. Men vi tänkte göra det bästa vi kan av de minuter vi har dig här idag. Ja. Så att vi får några tips redan nu. Ja, det ska ni få. Ja, och då har du satt ihop en lista till oss och då läser vi till en början Bestäm dig. Ja, det tycker jag är det viktigaste. Man kan inte försöka skriva en bok eller man kan inte testa lite. Utan man ska bestämma sig för, det är första grunden. Jag tänker att det här är ungefär som att när man ska måla ett rum så måste man först vara förberedd med, man måste köpa färg, man måste bestämma sig för färgen. Man köper penslar och man måste tejpa rummet och sådär för att inte färgen ska spilla över. Det är lite samma sak när man ska börja. Man ska bestämma sig för att man ska skriva en bok. Ingenting annat. Det räcker. Du vill inte komma hela handlingen. Alltså. Du ska bestämma dig. Säg nej till dig själv då som precis har bestämt dig. Ja, inte säg nej så mycket till dig som du ska göra till alla som kommer och störa dig. Du får säga till, du måste vara mycket mer bestämd mot din familj till exempel som kommer och säger att nu måste vi laga mat och nu måste vi diska och nu måste vi göra det och det. Nej. Sorry, nu ska jag ägna mot mig och mitt projekt. Det är rätt viktigt. Och det låter ganska skönt att säga nej till disken och tvätten, men det kanske också handlar om att säga nej till sociala kontakter. Sex,
Väninner. Alltså. Nej, till allt. Det är bara boken nu. Jag och boken. Det är bara boken, ja. Okej, nu börjar vi komma in på handlingen däremot. När nej, det gör vi inte alls. Inte det heller. Nej. Vi är fortfarande inne på när ska detta ske. Ah. När ska du börja skriva då? Vilken dag ska du börja? Hur ska du sitta? Har du testat dig fram? Ska du sitta vid skrivbordet, köksbordet, i soffan? Eller var ska du sitta och skriva din bok? När ska du börja? Hur lång tid ska du ge dig varje dag på det skrivprojekt? Nu lägger vi bara grunderna. Vi har inte ens börjat skriva än. Va? Ja, vi bygger en ram. Right. Ja. Och sen ska man, tycker jag, strunta i alla råd. Förutom de här råden. Nej, man kan strunta i dem också. För vi är framme vid det som är det viktigaste. Att det blir en bok av är det rätta sättet. För om man googlar idag så kan man få så mycket tips som gör att man blir lite rädd. Och man blir så här, men det där kommer jag inte att klara av. Så då blir det ingenting. Mm. Vissa av oss har böckerna i fingrarna. Jag har det. Jag vet ingenting om mina böcker när jag börjar skriva. Utan jag sätter fingrarna mot tangenterna och så händer någonting. Kommunikationsmässigt. Mm. Och så skriver jag mina böcker. Har gjort från bok 1 till bok 15 som är på nu. Andra vet precis storyn och då kan man skriva ner och göra ett synopsis av det. Men strunta i råden. Gör det som passar dig. Ja. Det är det viktigaste. Och bara mata på och skriv. Ja, skriv och liksom skaffa dig ett skrivrum eller en ram där du får vara ett par timmar om dagen eller varannan dag eller vad du nu har bestämt där punkt 3 när var hur. Skriv först har du som avslutningstips. Vet, om ni visste vad jag får mycket frågor om, vilket förlag ska jag skicka till, vad ska läsarna säga, etc. innan folk ens har skrivit en rad. Så då tänker jag att det är bättre att skriva manuset först. Och sen kan man börja tänka på vem ska eventuellt läsa det här. Mm. Då kan man börja paketera det och kanske skicka det till förlag. Mm. Men det där är lite att gå händelserna i förväg när man faktiskt inte har ens ett manus klart. Där börjar tänka på baksidestexter och omslag och sådär. Vi och tittarna säger tack för alla råd. Ja, men oavsett, trots att det har kommit så bra råd, så kommer vi mötas av perioder där vi ifrågasätter oss själva, där vi känner att det är kört och vi känner att vi vill kasta allt i papperskorgen. Hur tänker du då? Jag tänker att det finns inte på kartan. Utan då ägnar man sig åt att ta in en skrivcoach eller att gå in och följa mig eller få lite pep talk någonstans ifrån. Mm. Det handlar inte om inspiration, det handlar om transpiration och sitt fläsk. Och att lägga fingrarna på tangenterna och göra jobbet faktiskt. Mm. Spännande. Tack så mycket för de tipsen. Tack, vilka böcker kommer finnas att läsa i höst? 60 stycken ser vi fram emot. 60 stycken. Härligt. Tack Åsa. Tack.